var ju regelbundet. Och varför övar vi? Varför ska vi öva? Varför övar vi med färjan? Varför ni med och övar? Ja visst. Berätta. Exakt. Det är mycket klok ung kvinna. Detta ska vi öva nu idag här. Detta ska vi öva idag. Vi ska öva brand och vi ska öva evakuering. Och vi ska öva man över bord så ni får se detta. Den färja kan ju börja brinna också. Det är viktigt att veta vad man ska göra om det börjar brinna. Det här är bra. En bra paket. Vi har fått en brand ombord. Och vi kommer gå direkt till nödhamnen Kårvik. Däcksman Börje kommer att hjälpa er. Och andra vuxna personer. Och få er flytvästar. Alla tar på sig flytvästar. Vi går till nödhamn Kårvik. Ja, då kan vi komma barnen. Då tar vi en och en. En och en. Lugnt och fint. En och en. Lugnt och fint. En och en. Så, en och en. Lugnt och fint. Och så lämnar vi inte. Bra. Det var fantastiskt roligt att få se det här scenariot här. Hur bra ni skötte er, hur det fungerar allting. Och vi gör lite summering av alltihop vad som har skett nu här. Och har vi några första kommentarer? Nej. Inga kommentarer? Okej. Då börjar jag så vackert. Och börjar med utropen här. Alla hörde utropen, eller? Var det någon som inte hörde några utrop? Nej. Klart och tydligt. Det var ofta utrop. Det är väldigt viktigt att man informerar ofta, tätt, hela tiden. Informerar man inte så börjar människor, ni då, vi, agera, tänka. Får man information kontinuerligt så blir man lugn. Jättebra. Att få på alla flytvästar här och evakuera, det är ju inte det lättaste. Börje, berätta. Vad var det som... Att få på ungarna flytvästar och få på alla flytvästar. Vad gjorde ni här? Ja, då hade jag god hjälp åt två tjejer. Som jag visste förut som passagerare att de är duktiga. Och så är det viktigt då också att barnen vet vad... Deras flytvästar är, och även då vuxna. Och kanske att Niklas kunde, när han säger uppifrån, direkt att de vuxna är där och barnen är där. Men de som är barnflytvästarna tar ju bara 32 kilo. Det är riktigt, det är 32 kilo. Där är barngränsen. Och vet man med sig då kanske att man väger lite mer, då kan man ju få en där. Och det har väldigt gott om flytvästar ombord. Det finns om i säten också. Ja men precis, i ryggarna finns också det. Och så en sak på vad det med sig pratar. Som man ser så har ju däcksmännen. De räknar ju alltid passagerarna. Det har du tänkt på alla år. Och varför tror du att de gör det? Så man inte ska tappa bort båda. Exakt. Så här är det. Att när vi till exempel lämnar Dyrön så går däcksman in och räknar alla år. Och färjan ska gå till Åstor. Skulle någonting hända under den biten mellan Dyrön och Åstor, då ska räddningspersonal kunna gå och titta där i och se. Ja, här ska vara 15 stycken. Och som vi såg då, så när det kommer land där så räknar vi. Och då stämde det precis.
Så det är därför som läxmännen räknar passagerarna varje gång som du lämnar en hamn. Bra. När färjan var tom så gjorde en av de här medhjälparna då till besättningen och gjorde en... Berätta, Susanna, vad du gjorde för någonting. När Börje sa att alla var på kajen så gick jag in i salongen och kollade att ingen hade blivit kvar eller var inne på toaletten eller hade blivit bortglömd. Det är lätt att någon blir bortglömd. Man kan bli rädd i sådana här scenarier när det ryker mycket och en naturlig reaktion är att gå och gömma sig någonstans under ett säte eller gömma sig på toaletten. Därför är det jätteviktigt att genomsöka fartyget så här. Kolla så att allting stämmer. Så funkar det. När alla var i land, allt gick bra. Så alla nöjda med detta så går vi vidare till nästa moment. Och det är man över bord. Vad menas med man över bord? Någon ramlar i sjön, helt rätt. Du är så duktig, du har varit med på så många övningar så du kan allting. Precis, då har någon ramlat i sjön. Vad gör ni om ni ser att någon ramlar i sjön från färjan? Skriker man över bord, ja. Återigen, öppna dörren upp till skepparen och så ropar för livet till man över bord. Det är jätteviktigt. Vad är det som gör att man kan ramla över bord? Varför? Det ska väl inte ske normalt? Gungar, ja. Vad gör du då det gungar? Har du det gungar mycket? Du sitter ju inne, klart. Du går inte ut, va? Så nu gör vi så att nu kör vi man över bord. Och då gör vi på Åstol. Så nästa hamn är Åstol. Vi behåller flytvästarna på. För vi ska gå i land där också. Har ni märke till någonting här nu? Vad gjorde besättningen? Vad gjorde de för någonting? De kastade i en livboj, va? Ja. Var finns segeln? Var finns livbojarna bor någonstans? Där fram, ja. Och det är också en sak, om man ser någon ramla över bord, att man kan kasta i en livboj. Ja. Bra. Vad är det mer man ska tänka på när man... Någon har ramlat över bord. Man ska försöka rädda den. Rädda den, ja. Man ska titta på människor hela tiden. Man ska aldrig släppa människor med ögonen. Varför? Går färjan framåt och någon ramlar vattnet där. Så gäller det att titta på den människan hela tiden. Det går fort alltså. Den människan försvinner fort i vattnet. Har man tappat kontakten med människan som ligger i vattnet där, eller kvinnan, mannen, så är det lätt att tappa bort det, va? Så att ha ögonkontakt är väldigt viktigt. Det gick ju bra denna gången. Men i övrigt så är det klart alltihopa och vi går sakta mot Kårevik här nu och ni ska gå i land där. Kan vi köra lika fort som lite förut? Och då tar vi av oss flytvästarna. Snabbaste färjan kan. Och så samlar Johnny ihop dem där. Men vi kan...